Hej Marcus. Hej, hej. Vad har du för bakgrund? Ja, jag är ekonom. Men sen är jag även tränare, både instruktör i karate och tränare i friidrott. Hur kommer det sig att du sökte dig till oss? Därför att jag tyckte att det lät väldigt spännande efter att ha fått tips från min massör. Och då gick jag på informationskvällen och sen så gick jag första steget och sen var jag fast. Hur kommer det sig att du blev intresserad av att fortsätta efter första steget? Nej, det var för att jag såg och märkte vilka effekter man kan få rätt fort med rätt små medel. Och dessutom utan att behöva vara någon sjukgymnast eller någon annan typ av terapeut eller något. Och vad är det för typ av effekter? Både liksom smärtlindring och ökad funktionalitet och alla sådana bitar. Och vad har du lärt dig för egen del som du kan applicera för nu när du ska arbeta med andra? Dels har jag lärt mig att mycket snabbare kunna se problem och orsaker till problem. Tycker jag kan se på ungdomar, friidrottande ungdomar och både hur de står och hur de går och sånt. Och sen också då knep och tricks och saker de behöver jobba med. Och sen att förstå att ett problem som kan sitta högt upp, det kan bero på en snedställd fot eller något annat. Att liksom hela kedjan istället för att man går in och tar bara där man har sett problemet vara innan. Och hur skiljer sig själva övningarna och liksom själva träningen från annan träning som du har varit med om innan? Eller? Ja, annan träning har ju varit mycket att man ska med och jobba mer aktivt och tuffare kanske med muskler. Och du ska jobba mer med core och sekundär och ytterligare muskulatur än att faktiskt man jobbar med och tänka på hur du kopplar på inre, de allra innersta musklerna, de posturala musklerna och så vidare. Och hur man annars lätt kan kompensera med de ytterligare musklerna. Fint. Tack så mycket. Ja, hej.